Island har utrolig mange mystiske, spennende, dramatiske og tragiske historier å fortelle. Nå, for øyeblikket, så sitter vi, jeg vet ikke hvor langt ifra mennesker. Vi har ikke sett mennesker på hele dagen og har kjørt hit opp. Vi er midt inne i, på Islands ødemark, Høylandet, det er Kjølur, heter det. Og her er en liten turisthytte. Den i seg selv er ikke merkelig alls, for den er bare bygd någonting sånt i början av 1900-talet. Men bakom den så ligger det tufterna av en gammal gård. De säger att här går det igenom detta hus, så går det en kvinna från de gamla tufterna och ner till älven för att hämta vatten. De här turistguiderna som kommer berättar aldrig turisterna om detta, utan de låter dem lägga sig, och den som ligger i en speciell säng, han eller hon berättar morgonen därefter alltid ett eller annat, och mest är det om folk som har varit på köket och lagat mat och stått i och så plötsligt bara försvinner, som han har, eller hon har hört då. Eller det kan vara något annat som har gått igenom huset. Alla hör någonting, men ingen ser något. Jag var ju väldigt nyfiken på det här huset när jag kom hit. Nu är det så att ens paranormala ävner, de kommer och går i bölger. Så att jag har haft tre väldigt starka perioder i mitt liv när jag då har varit mycket sensitiv och kan känna saker och ting. Jag brukar söka vinklarna och de slår ut våldsamt. För ögonblicket, i det sista halvåret, har min ävne dalat betraktligt, så att jag får icke det samma utslaget på vinklarna som jag brukar få. Så när jag kom in här i huset så gick jag omkring och kände efter, och det gjorde ett utslag på en av sängarna. Ja, det gjorde det, och guiden som vi har med oss fortalte att det är den sängen där det är. Men det var ett väldigt svagt utslag, och rätt igenom väggen där ligger det här huset, det gamla huset bakom. Jag känner själv, alltså, jag vet inte vad jag ska säga, lite obehag, men det kan vara också av att jag vet att det är ett spökelsehus. Men vi har ett par med oss också som är mycket, mycket känsliga, och de känner ett starkt obehag. Islänningarna lever med sina mystiska händelser och sina alver och naturkräfter mycket mer än vi norrmän gör. Men det förundrar mig inte, för att jag får väldigt mycket brev från Nordnorge och Nordsverige om paranormala, alltså övernaturliga fenomen. Så det är tydligt att de lever närmare naturen ju längre norrut man kommer. En av deras allra starkaste historier, som egentligen är verifierat, det är mer än en spökelseshistoria. Det är en gåta, eller vad ska man kalla det? Ja, ett mysterium helt enkelt. Det är historien om djäknen, eller dejnen, från Mirko. En dejn är en prästelev. I gamla dagar så hade de det på de här små. Varje gård nästan hade sin kyrka, visst det var långt mellan de olika gårdarna. Och på Mirko fanns det alltså en som var väldigt glad i en jente som bodde på andra sidan om två älvar. Älvarna heter Hörgaälven och Öxnadalsälven. Jäntan hette Gudrun, och det är ganska, där ska vi komma ihåg en sak, att när vi nu kommer närmare in i på fortellingen, att de isländska jänfärden kan icke uttala ordet Gud.
De gjentar også ord veldig ofte. På den måten kjenner man, vet man at det er et gjenferd man har å gjøre med. Så skulle da denne deinen be Gudrun hjem til Mirko til julefeiring. Så han red dit over de begge elverne som da var islagda. Og han kom til Gudrun og framførte hilsen, og hun takkade ja, og han vende tilbake igjen. Men når han skulle hjem igjen, så hadde det fallet et veldig snøfall, og så hadde det blitt tøvær, så at isene på elven hadde gått opp. Når han kom til Øksnadalselven, så red han over den på en isbro, og det klarade han veldig bra. Hans hest, som var grå, hadde en lång man, hette Faxi, som jo betyder man egentlig. Så kom han til Hørgaelven. Ordet Hørg og Horg, det har någonting med hedensk hov att göra. Och där så såg han en bro, en isbro vid den närmaste gården som hette Saurbe. Och där skulle han rida över, men han kom halvvägs ut på bron, så brast den under honom och han störtade i elven. Nästa dag så kom bonden på Tufnavallanäset, det går den längre ner vid elven, ut och fick se hästen Faxi stå nere vid elven. Och han gick dit ner och fann då den drucknade, vad heter den, jäknen, deinen då, i vannskorflatan då där, och drog upp honom, och han var fryktelig tillrätt i bakhodet. På hästen togs då deinen hjem til Mirko og ble begravd. Når da julaften kom, så hadde Gudrun ikke hørt noen ting om det her. Så hun ventade honom då, og på kvelden så bankade det på dørren, og en tjenestepike gikk ut og såg efter, men hun såg ingen. Så gikk Gudrun selv ut og fikk se Faxi stå der, og ved siden av Faxi stod en skikkelse som hun såg som deinen, og han satte henne opp på hesten bakom seg, og de red av gårde, og det ble ikke sagt noen ting mellom dem, ikke förrän de kom til Hørgaelvens branta strand då, og hesten skulle ut på isen der, så var det så bratt så at deinens hatt for fremover lite grann, og hun såg han snakke og skjønte hvem det var hun hadde framfor seg. Og deinen sa: månen glider, døden rider, ser du vita flekken ut i nakken min, garon, garon. Hun kunde ikke si et ord, hun bare høll seg fast, og de red videre så de kom til Mirko. Og der stannade han vid kyrkogårdens likport og sa til henne: vänta lite, garon, garon, jag ska bort på ängen, ängen med Faxi, Faxi. Så gick han. Och hon var helt stiv av skräck, men hon grejde att få tak i klockrepet. Och just när hon fick tak i den så kände hon en hand på sin skulder. Nu var det så att när han hade kommit för att hämta henne, så fick hon så travelt, så hon hade inte räckt att dra på bägge armarna på den här jackan hennes, så att den ena ärmen hängde lös. Och det var hennes, det var gott för henne, för att då tog han fick bara tak i jackan. Och den tog han i famnen sin, och med den hårt tryckt in till sig, så stupade han på hodet ner i den öppna graven, och all jorden bara rant igen över honom. Men Gudrun hängde i klockrepet och ringte och ringte och ringte tills det kom folk till sist och hämtade henne. Hon var helt alldeles stiv av skräck, och hon blev liggande på Mirko i 14 dagar, och varje dag, varje natt så kom deinen och ville in i huset.
så sände de efter en häxmästare från en galdramästare, alltså från Skagafjörður, som då kom och fann en offersten högt uppe ovanför huset, och den rullade han ner till husgörnet, och så galdrade han deinen bort till husgörnet när han kom för att komma in till Gudrun, och så lyckades han och galdra honom ner i jorden och få vältat stenen över honom och jordat honom. Sedan dess var det stilla, men Gudrun blev aldrig riktigt sig själv.